Hallå där! Fredrik Varg tillbaka. Hockeygalan 2014. Årets reportage har vi tagit oss hem till fjolårets succéman David. David Kärpi! Kärpi! Ja, som du säger så är han lika aggressiv i år. Vi helt enkelt besöka hans egna lilla hockeygala och vi kan väl dra igång direkt, eller säger ja, du? Ja, det kommer i år kommer det vara en helt annan vinkel på det här, det kan jag säga. Det blir korta puckar, snabba pass. Och du rör inte röret, och jag sa, ge fan i den här då! Men det är inte därför vi är här. Utan nu ska vi starta upp med första kategorin. Det som i fjol tilldelade för systrarna Abbott. Det berömda Simborg-märket. Och efter årets magplask så går det oavkortat till Linköping och hela deras familj. Det kan jag säga. Det säger du? Ja, då. Ja, nästa kategori, vad har vi där? Ja, det är årets snuttefilt. Oavkortat, där slås två kandidater om årets snuttefilt. Det är Andreas Jämtin och Andreas Jämtin. De slås mot varandra. Ja, då, mot varandra. Och vinnaren är Andreas Jämtin. Men vad är motiveringen? Med motiveringen att jag tyckte sig synd om mig själv ända sedan barnsben när jag var jagad utav domarna. Ja, det... Hela livet! Ja, men du David, jag säger att du har sorgband. Hur kan det komma sig? Jag hållade för mig direkt in på nästa kategori som kanske inte är så ilsken som det brukar vara. Men du har ju tappat, som jag säger, nästan den sista riktiga högerbacken har ju lämnat det så här. Och det är ju Sanny Lindström. Men den, och han får i livstid den stora axelskyddet. Och David Kärpi i livstid. Allt det där. Att vi får, vi går vidare till nästa kategori, får vi sörja Sanny. Ja, hålla det här, då går vi vidare då igen. Och nu är det sista stora sågningen. Jag har min vän byggsågen här. Och nu ska domarkåren få sin känga. För att konstant vara på låg nivå. Och för du jävla vinner vår som skrämmer upp jämtiden. Kan ni sova på nätterna han? Nej då! Jävla vinner vår gjort allt det där! Och det räckte dig eller dig, jo! Du är här! Du är här! Ja, känns som vi får avrunda här från hemifrån David Kärpi. Vi får tacka helt enkelt för oss. En väldigt fin gala och tillbaka till er i studion.